kommer från fabriken för att ta med Black Jim hem. Men ett jobb de fått att göra ikväll på ett klara natthotell, när de kommer ner för bergen för att ta med Black Jim hem. Kan någon ringa receptionen, be dem väcka mannen som sover i rum 23. För ibland har de ingen kollat på vem de ska ta med. Det är som om de borde blinda, det är som om de inte vet, det är som om de inte bryr sig vad de tar och vad de ger. Det är som om de spelat spel, från himlen trillar spik ner när vi ser dem gå förbi. Kanske tar man allt för tidigt, kanske borde han fått några fler år till. Eller just den frid han söker som han kommer få i natt. I vilket fall som helst tar de med en hem till Himmelmora kamp. I vilket fall som helst tar de med en när de går. Det är som om de måste visa att allting här är ett lån. Det är som om de bara fyller upp en kvot som de har fått. Det är som om de dragit låt. Men de kommer från fabriken. Tröstas för en fattig Finnmarksbro, så vet jag då med demokrater, det är ett sympatiskt drag de har. Ingen kommer undan, ingen vet än hur man slipper från. Om det vore någon tröstas tar de aldrig något betalt. Inga pengar i världen hjälper, inga mutor, ingen barn. Det är som om de vore drukna, det är som om de inte hör. Det är som om de inte bryr sig vad de tar och vad de ger. Det är som om de spelat spel, kommer från fabriken. Men de kommer från fabriken. Från himlen trillar spik ner.